God morgon och välkommen tillbaka till kanalen. Idag är det helgmorgon och jag ska baka ett frukostbröd. Det här, du bakar ett frukostbröd, tänker du. Det här kommer ta jättelång tid, ska du hinna äta det här till frukost? Nej, men det här är med bikarbonat så att du behöver inte jäsa, vilket är fantastiskt. Det här är en finmjölkslimpa som jag fick smaka av hos mig hemma hos min kompis Anna i veckan. Och den var helt fantastiskt god. Och jag bara sa, gud jag måste få receptet, om det är jätteenkelt att göra. Så att då skickade hon receptet till mig. Och receptet kommer från en tjej som heter Linda. Som har lindasbakskola.se. Jag länkar det receptet nedan förstås. För att jag vill inte ta någon cred för något som jag inte hittar på själv. Så det kommer finnas länk där nere. Men jag kommer att göra vissa modifikationer. Av inspiration från min kock Anna. Men till basen behöver du, eftersom det är en finmjölkslimpa, så behöver du förstås finmjölk. Men det står i receptet att du kan byta ut finmjölken mot yoghurt eller typ något vegetariskt eller veganskt alternativ om du är så. Men jag använder fil för jag tycker att jag vet att det blir liksom den här syrliga smaken. Sen behöver du linfrön. Havregryn. Grahams mjöl. Det är ju lite grövre mjöl. Det här är liksom ingenting för LCH kan man säga. Men det är ju helt. Och vanligt vetemjöl. Och sen så behöver du förstås bikarbonat. Jag köper de här jättestora bikarbonaten på ÖoB. Ska se om ni ser. Vad ser jag? Där. För att du kan ju också använda bikarbonat. Inte bara bakning. Utan också i alltså rengöring. Så att jag har liksom råkat köpa hur många som helst. Så rengöring och bakning. Sen, enligt receptet ska det vara mörk sirap. Men det har jag glömt att köpa. Men jag hittade ljus sirap i skåpet. Och jag kollade liksom, vad var skillnaden på mörk och ljus sirap. Och det var liksom smaken, att den blir mustigare ju mörkare den blir. Så det här kommer ju inte vara exakt som det ska vara. Men det kommer att bli good enough. Men så tänker jag. Det får vara good enough liksom. Herregud, jag kan inte göra exakt som det står överallt i tiden. Och jag kommer också att pimpa min limpa med lite extra frön. Så att jag har solroskärnor. Och pumpakärnor. Och sen har jag också rostade hasselnötter som jag köper på, i påse på Garant. Från Garant på Willys. Det finns ju på Willys och Hemköp. Garant är väl liksom, jag tror Hemköp och Willys är ju samma ägare. Så att det är deras egna märke. Så det ska jag ha i också. Och sen så står det så här att man ska lägga det i en limpform. Och jag vet inte vad hon menar med det. Men jag tänker att det går lika bra med en sockerkaksform. För den kommer ju vara liksom så. Kanske finns liksom kort. Men det här får bli bra. Och den ska jag sen klä in i smör. Vad heter det? Bakplåtspapper. För att det inte ska fastna. Och det ska vara hyperenkelt. Man ska bara röra ner allting i sin lilla skål som jag tagit fram. Och sen ska man hälla i. Hälla i det. Men först måste jag sätta på ugnen på 200 grader. Så, men då sätter vi igång och bakar. Och förresten, är det ni här på kanalen? Välkommen! Jag heter Stina, jag postar videos 2 gånger i veckan. Ibland om bakning, jag har några bakvideos. Jag kommer länka alla bakvideos i boxen nedan. Men oftast är det om hur du organiserar ditt hem, hur du får det att reda, städa, inspiration, lite lifestyle, lite vara på mig, lite resevloggar när vi är ute och reser, ja. Lite helt enkelt hur du blir boss i ditt eget liv. Är du redan prenumerant? Välkommen tillbaka. Tack så himla mycket för att du tar dig tid att titta på min video just idag. Nu sätter vi igång och bakar. Jag vill ha min deg lite grövre så jag skippar, jag tar byter liksom. Så att istället för att ta 3 deciliter vetemjöl och 2 deciliter Graham så tar jag 3 deciliter Graham och 2 deciliter vetemjöl. Trust you when you say that beauty.
Så medans den är ung, den är 50 minuter, så ska jag bara plocka undan lite snabbt här i köket. Och sen så tänkte jag ta ett morgonbad innan frukost. I väntan på frukosten. Men precis när den är färdig. Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing her how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I... Så, en nyduschad och jag har också varit den. Men nu är i alla fall brödet klart och jag ska käka det till frukost. Ska bli så gott. Och jag tänkte berätta att jag var till. Eftersom det är helg så kan jag. Men jag tänker att det här kommer jättegott som att ha avokadobröd och sånt också. Men jag kommer ha marmelad och ost på. Så det här är sorglig variant. Jag visar på bilden med det. Det är i alla fall en grevé. Nej, vad heter det? Jo. Jag tror grevé. Cheddar heter det. Cheddarost. Som är super super god. Som jag liksom visar här på bild istället för den där sorgliga variant. Och kaffe. Vad jag tänkte säga. Är du sån här som har marmeladen ovanpå osten eller under osten? Skriv i kommentarerna. Jag har den ovanpå. Jag förstår liksom praktiska med att ha den under. Men jag tycker att det är mer estetiskt att ha den över. Men så är det. Men nu ska jag hugga in. Jag är jättehungrig så det kommer bli supergott. Och så syns vi i nästa video. Tack så himla mycket för att titta. Ha det bra. Hejdå.